Vapen. Det finns stenvapen och järnvapen och bronsvapen på vikingatiden. Pilbåge fanns, svärd fanns och också spjut och armborst och yxa och kniv använde man som vapen. Trälarnas liv. Om man föddes i en trälfamilj blev man en träl. Trälarna fick skala fisk för deras ägare. Man fick sälja trälar, det var bara värt en husdjur. Trälarna ägde inga vapen. Trälarna fick inte bestämma över sig, men det fick ägaren. Sjukdomar. Ett virus som hittats i ett skelett, det kan lära oss något om hur forntidens människor har rört sig mellan olika delar av världen, berättar Terry Jones som jobbar på det engelska universitetet i Cambridge. Han är en av de forskare som letar efter virus i gamla skelett från kvarlevorna av en gotländsk viking kan ge ny kunskap om vilka sjukdomar vi riskerar att dra. Vikingar, hur vikingarna sov. Alla rum hade satt ihop i huset så man hade inte ett eget rum och de delade säng. Sjukdomar. Barnen hade det tufft för 1000 år sedan. Bara hälften av dem nådde 10-årsåldern. Deras stora fiender var sjukdomar och skador. Så är det i samhället som saknar modern sjukvård. Barnen var ändå närvarande överallt och det finns många spår av dem. Hur man lekte för. Vad gjorde man? Man ville visa vem var starkast. De ville veta vem kan klättra högst upp på berg. Man gjorde tävlingar i spjutkastning. Lekar, tävlingar, kampbrottning, tyngdlyftning, spjutkastning. Så gjorde man. När barnen var klara med sitt jobb så brukade man leka. Man lekte också på fester.